Ja, Claes, han segerdefilerar. Han vill inte kliva av Weather Chart. Men däremot så har vi hästens tränare här, Marcus B. Svedberg. Grattis. Tack ska du ha. Första segern kom äntligen i den 10:e starten. Vad känner du? Ja, väldigt skönt såklart. Det är faktiskt konstigt att han inte har vunnit. För att, det är en rätt bra häst. Och ja, man har väl känt det hela tiden. Och som Claes sa nu också, det känns som att man springer på 80%. Och det är lite så. Att han kan väldigt mycket, så det var kul att han fick vinna idag. Ja, för när man såg det här så tänker man just att han måste ha vunnit fler starter innan, men så var det inte. Nej, sen har han väl hamnat lite tuffa gäng och sådär också. Så att, lite tillfälligheter och lite orutin. Hur gör man som tränare då för att få till de där sista 20%? Ja, men det är väl bara att nöta på liksom. Han lär sig ju. Men sen är han ju lite speciell så att man vågar ju inte vara för tuff på han heller, för att då kan han nog ge tillbaka, så att man får väl ta det lite pö om pö. Är det så? Är han lite ilska av sig? Ja, det finns humör i han. Han var inte rolig när vi körde innan, men ja, det är inga större bekymmer, men vissa hästar känner man ju att det ligger där liksom, att man får ta det vackert. Man håller lite extra koll på dem då helt enkelt? Ja, jag sa det till Claes innan att ja, han har inte gjort någonting på länge, men du ska inte slappna av. Och det är därför också som man tar segerdefileringen direkt såklart. Ja, man behöver inte hålla på onödigt, utmana onödigt liksom. Stort grattis segern. Tack så mycket.